Hej och välkommen till Design Epic. När ni får hem er symaskin då pratar den engelska med er. Och för att vi ska ändra språk så är det väldigt enkelt. Vi har ju vår första rad som ser ut då med olika möjligheter här. Jag går bara på att starta nytt under sömnadsmenyn. Vi får ett litet kugghjul här uppe. Det lilla kugghjulet trycker vi på. Vi väljer maskininställningar. Då kommer det ut en liten scrollrad med olika slags språk. Vill ni då välja ett annat språk, då trycker ni då på det språk ni vill ha. Och då kommer den lilla rutan upp och då säger den byta språk. Och då bekräftar ni om ni vill göra det. Och symaskinen kommer automatiskt stänga av sig och starta om med det nya språket ni har valt.